morgon, jag hoppas att ni mår jättebra. Jag ska precis nu åka iväg till Perfect Day. För att onsdag betyder ny podd. Alltså jag har sett att vi spelar in poddar på onsdagar. Och sen direkt efter det så ska vi vidare till, vad heter det, Shape Up, tidningen Shape Up. Ni vet, jag ska ju fotograferas för deras omslag. Det ska bli jättekul. Och sen tar jag faktiskt med mig träningskläder. För tänk ifall jag orkar träna efter det. Det hade ju varit fantastiskt. Oh, så det är planen för dagen. Oh! Nej men gud, vilket tantskrik. Oh! Nej men gud, där står Heja Internet. God morgon. God morgon. Det är nästan lunch för mig. Jag har ju varit uppe så många timmar redan. Ja, Zeta, hon har ju börjat gå upp. Alltså ni som följer podden, ni vet. Vi pratade om att börja gå upp klockan 5. Och Zeta, hon går ju upp 5:30 i alla fall. 5:30. Ja. Det är god lunch då. God morgon. Lunch. För nu är ju klockan 10. Jesus. Det var det. Det gick jättebra att spela in podden. Jag tror att det här avsnittet blir bra. Det blir intressant tror jag. Och Zeta hade så jävla smaskiga detaljer att dela med sig av från helgen. Nu så ska jag bege mig då till Shape Up. Och jag hoppas att det inte regnar. Det började regna när vi var där inne nämligen. Nej, det ser lugnt ut. Och sen den här. Vad fräscht. Fräscht. Inga konstigheter. Vi kollade på tillsammans med dig här nu. De, absolut. De gillar jag båda två, verkligen. Jag också. Men jag gillar att det finns energi i bilderna. Gud, alla är så gulliga här. Så nu har jag fotat så här i första outfiten. Det är den som kommer vara på själva omslaget. Och så ska jag byta om till en annan outfit som jag bara ska ha inuti tidningen. Och alla är så jäkla gulliga. Alltså, fotografen, make-up-artisten, de som jobbar på Shape Up, alltså alla är super, vad gör jag? Super duper trevliga. Jag har jättekul och jag brukar annars tycka att det är ganska jobbigt att bli fotograferad för att jag har varit med om flera stycken fotografer som har varit ganska taskiga. Alltså på riktigt, folk som har sagt så här: "Hallå, hallå, du ser död ut. Hallå, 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 vakna till." Alltså så har fotografer sagt till mig. Två stycken fotografer har också sagt: "Du är jättefin och jättefint leende, men dina ögon är döda." Och jag förstår faktiskt inte hur fotografer kan säga så, för att det blir inte lätt att fortsätta en sån fotografering när man känner sig skitful och man bara, okej, mina ögon är döda. Hur fan får jag igång dem? Alltså det är jättesvårt, jag är ju inte modell. Åh nej, jag förstörde håret nu. Ja, men i alla fall, så är det inte alls nu, utan här är fotografen jättegullig och bara, men gud Therese, du har inte döda ögon, du har jättefina ögon. Och så gillar jag kläderna och så älskar den här flätan. Det är lite löshår i faktiskt, för att annars skulle nog bara min fläta gått hit. Så det är löshår i, jättefint. Och hittills tycker jag kläderna är fina. Åh, jag har så himla kul hörni. Bra. Gud, vilka coola och snygga skor, de är från Stella McCartney. Alltså det är liksom hål här, ser ni? Så det är som en strumpa som är fast. Oj, vad någon så skrek. En strumpa som är fastlimmad på en sula. De här byxorna, var inte de sjukt snygga? Och tröjan. Jag gillar det. Gud vad glad jag är. Jag har verkligen varit så nervös för att det har blivit värsta jobbiga grejen att fotas. På grund av de där jäkla fotograferna. Så det känns bra. Det var jättefint med smycken också. Ja, det var jättefint. Ja, verkligen. Det hade vi faktiskt. Det där var fint. Gud, jag råkade ta sönder en finne här när jag tvättade bort det. Min foundation. Så nu går jag runt här på stan och liksom torkar blod och det slutar aldrig blöda. Alltså, det var 20 minuter sedan. Men i alla fall, jag tänker, varför inte träna 30 minuter? Let's do it. Mm.
Det här är mitt rum. Jag har precis kört ett varv. Det är därför jag är lite anfådd. Men det är så här ett rum som heter Milon. Och så kör man varje maskin, alltså hela varvet runt så här, en minut per maskin. Så man hinner liksom inte tröttna, det hinner inte bli så här för tråkigt. Utan man bara, så stoppar man in det här kortet i varje maskin. Kan vi se. Man stoppar liksom in det här. Och sen så följer man där så här en minut. Och så ställer den in sig efter mina mått och min vikt och min längd och allt sånt där. För att det var det jag och Peter gjorde tillsammans. Ja, och gör man hela varvet. För att på cyklarna så kör man 4 minuter och också på crossfit 4 minuter. Då har man 17,5 minut träning. Så att jag kör 2 varv som. För då får jag liksom 35 minuter träning. Och det är så kul och man hinner inte tröttna. Och sen efter det får jag absolut inte glömma att stretcha idag. Så nu kör vi. Hörrni, jag gick till fel parkeringsgarage. Jag har gått runt här nere i parkeringsgaraget och bara. Bilen är stulen. Alltså någon har tagit bilen. Det var ju här inne jag parkerade. Men det var inte här inne jag parkerade. Det var ju på ett annat parkeringshus så jag går dit nu. Alltså det här är det 4:e garaget som jag går till. Nu äntligen hittar jag den. Åh, gud, jag vet inte vad som hände med mitt minne. Jag gick och pratade med Anders under tiden. Han blev typ sjukt orolig. Han bara, Therese, alltså vilken tid parkerade du bilen? Men hur kan du ha glömt? Jag fattar inte heller, jag tror aldrig jag glömt vart jag parkerat bilen. Jag måste ha varit tankspid i morse. Vad var det jag tänkte på? Nu i alla fall så ska jag åka och hämta Anders. Alltså gud, jag har inga trosor på mig. Det känns jättekonstigt. Jag gillar inte alls känslan. Men det var, jag är ju så orutinerad tränare. Gymmare eller vad man säger. Så jag hade glömt att ta med mig trosor, rena trosor och rena strumpor. Och det, alltså, jag kunde bara inte sätta på mig mina svettiga stringtrosor. Fy fan, ni hör ju själva, det är inte nice. Gud, vilken bra dag. Alltså, hörni, det här med att gymma. Varför började jag inte tidigare? Det här är det bästa jag har gjort. Alltså, jag mår så bra. Fysiskt och psykiskt. Jesus, säger jag bara. Okej. Min putt-tapp. Min tapp-patte. Anders patte. När vi kom hem så bara slängde vi i oss en varsin pizza. Det gick så jävla fort. Ja. Visst var det gott? Ja, men det är ont nu, men jäklar vad gott det var. Är det ont för dig? Ja. För mig är det faktiskt inte ont, för att min pizza, eftersom att det inte är så här vanlig ost utan det är som vegansk ost, så gör det inte den ont. Alltså den är liksom laktosfri. Skönt. Ja, så det är inte så bra. Gud, det blev så himla gult ljus där borta, så jag går tillbaka in hit. Nu så tänkte vi att vi ska lägga oss i sängen och jag ska skriva på boken. Och vad ska du göra, Anders? Jag ska lägga mig och kolla på film. En stund. Gud, vad lyxigt. Jag är det någon sån här p-rull eller? Har du slängt tillbaka det? Ja. Jackrabb. Åh, jag och Anders, vi ska åka till Jackrabb. Nej, just det, en grej som jag inte har berättat för er. Det är inte till Jackrabb. Vi sa ju att vi ska åka till Oslo. Kommer ni ihåg det? Vi har pratat om att vi ska åka till Oslo. Det kommer vi inte att göra nu under vloggmånaden. För att Anders ska på begravning. Men däremot så har vi bokat att vi ska till Oslo den 17 maj! Just det. Yay! Alltså vi ska fira 17 maj. Norges nationaldag ska vi fira i Oslo. Det kommer bli så jäkla kul, tror jag. Det kommer bli en upplevelse. Ja, utan tvekan. Det tror jag också. Hör du ljudet? Ja. Men hur fan går det till? Oj, jävlar, det var jättehögt. Han tog av sig sin kavaj. Sparka av sig båda skorna. La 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 la. La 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 la. Ja, så hette han. Och han var min bästa vän när jag var ett litet barn. Michael Jackson. Don't make a change for once in my life. Man in the mirror, thank you very much. Kan du den här låten? Nu kommer jag in här. Oj, ska jag göra någonting? Nej, jag kommer in i kyrkan nu.
I kyrkan? Ja. Jag vet inte om du hör mig, men ber dig om ett svar. Jag vet inte om du lyssnar på den bön jag har. Ja, jag vet, jag är för simpel. Jag ska vara utanför. Men när jag ser din blick så tror jag ändå att du kanske hör. Det är Quasimodo. När hon går där. Du menar ringer den åt det där? Ja, det är den. Nej, det är Esmeralda. Det är jag som är Esmeralda. Jaha, senan. Nej, det får du inte säga. Rom heter det. Oj, det är ju Rom. Vad ska du för? Jag fick ont. Är du rassa eller? Njut, njut. Om luftas helt där. Flygplan. Flygplan. Åh, flygplan. Åh, flygplan. För den stora gala kvällen. Vi ska ha ju symodellen. Vi styr och sticker sidan. Studsar fram igenom sagorna. Och vi får följa med. Och de studsar de där genom sagorna. De där två. Vi är två små rara siameser. And I can't go on, 'cause you're looking fucking beautiful. Skitlåt. Ska du också sova eller ska du vara vaken längre? Jag ska också sova. Okej, okay. Jag har en dagens fråga till er. Och alltså, jag behöver er hjälp på riktigt. Jag undrar, ska jag, för jag har frisörtid nästa vecka. Ska jag behålla håret blont hela vägen upp till hårbotten? Eller ska jag köra på ombre? Så att jag liksom färgar mörkare i hårbotten. Godnatt hörni. Tack så mycket för att ni tittade. Ge mig jättegärna förslag på hur jag ska göra med håret. Ska jag fortsätta vara superblond? Eller ombre? Jag vill ju färga håret någon så här rolig färg. Det har jag på min bucket list. Och ni ska ju få välja senare i år vad jag ska ha för hårfärg. Men inte nu, för att jag kommer snart, nu i vår, så kommer jag ta fotot för, till bokomslaget. Och på bokomslaget så vill jag ha en färg som jag brukar ha liksom, så att säga. Så det var allt för mig. Puss och kram.